Nu ska vi ägna oss åt stjärnglans på ett annat sätt. Ja, han heter Robin och han har haft en ganska häxt. Ska jag ta det en gång till? Hektisk tid den senaste tiden. Han sitter där bakom och laddar upp för ännu en intervju. Ska vi vandra bort? Ja, vi gör det. Ja, men vi gör det. Välkommen hit. Tack så mycket. Stort grattis till ditt framförande på ESC. Roligt, vad duktig du har varit. Tack så mycket. Mm. Och jag då som har jobbat med hockey-VM under lång tid missade dig live men såg det på tv igår. Ja, i det var Kungsen. Ja, jag vill höra det. Vänta lite där. För är det den största publiken hittills i livet? Det var 20 000 drygt. Ja, Friends var större. Det var så, ja. Alltså. Men det kändes ju brutalt. Alltså. Ja, hur var det? Brutalt. Det var, ju såhär, det var ju hockeyfans liksom, de är ju galna. Så att, alltså de stod ju, alltså det kunde vara mitt första gig och de skulle ändå behandla en som en världsstjärna liksom. Nej, det var verkligen otroligt och det var stort för mig att få hylla laget alltså, verkligen. Säger inte det någonting om hur långt man har kommit som artist när man får stå så där med hockeylaget när de precis har vunnit? Det vet jag inte, det jag vet är att hockeylaget sjöng med. Är det sant? Och det är nice. Alltså, det var verkligen så här bara... Nu kör vi gubbar, typ. Mm. Är riktigt fett. Jag är verkligen hedrad. Stor helg för Sverige, både idrottslandet och musiklandet, med dig och med Tre Kronor. Du, när du blir gammal och sitter i gungstolen, hur kommer du att minnas de här dagarna eller den här veckan? Oj. Minns man sånt? Nej. Jag tror inte det. Alltså, för att... Alltså det har varit det absolut roligaste veckan i mitt liv, men det har också varit den jobbigaste och jag har fått testa mina gränser liksom. På vad gäller sömn och på vad gäller liksom tanke och hjärnverksamhet liksom. Alltså, du vet, det tar så mycket med media. Alltså press och du vet, hela tiden måste det händer ju någonting hela tiden och folk vill veta en story kring allting och vill skriva om det och ja, alltså det tar ju på en. Det är tufft. Och jag tycker inte det är så jättekul att prata om mig själv hela tiden heller. Vem tycker det? Ja, ganska många. Jag ska inte säga några namn. Jag höll på att säga dem här nu, men jag sa dem inte. Nej, men alltså visst. Nej, men alltså, det är en del, eller känner du att det måste vara en del av ditt jobb? För du kan ju också säga att nej, men jag vill bara... Nej, men alltså, jag tycker om att prata om mig själv på ett sätt, när det kommer till musiken och sådär. Och vad jag vill säga med, ja, om det är med mina låtar eller med Eurovision-nummer till exempel. Men... Alltså, man blir lite skadad när man pratar om sig själv en hel vecka i sträck. Alltså så här. Bara mig. Det är lite så här. Men du ska konstigt. Få fortsätta göra det, för att det här är ändå en uppladdning inför att du ska iväg ut på turnén. Ja, precis. Ja, men nu är det klart att jag måste prata. Så jag tror att du kommer fortsätta och prata om dig själv. Ja. Jag blir nästan lite orolig här att du tycker att det är jobbigt, för det här är ju ändå bara början. Nej, det är inte alls jobbigt. Nej, alltså, det får du inte tycka. Jag tycker inte det är jobbigt. Då kan vi inte bjuda hit dig igen. Nej, men detta är det absolut roligaste och häftigaste jag fått vara med om. Och, anledningen till att jag inte tycker det är jobbigt är för att jag är så brutalt. Jag säger brutalt jätteofta nu, jag vet inte varför. Det är helt okej. Jag är så otroligt tacksam för att jag har fått chansen till att göra det. Alltså till att jag fick chansen att vara med i Mello och få visa mig själv så här och få chansen att göra en skiva överhuvudtaget liksom, för jag vet att få förunnat det. Men jag tänker ändå att det här som du tar upp ändå är någonting viktigt, att det finns liksom något när du säger så här, men man pratar bara om sig själv hela tiden. Det kanske är sunt att du tycker att fasiken, jag måste få lite distans till det också. Absolut. Det var självklart under ESC, men det kanske inte behöver vara så jämnt. Nej, alltså det är inte så när jag är med mina polar liksom. Det handlar inte bara om dig då? Grabbar, nu. Nej, men det kanske i alla fall visar att du liksom försöker hålla fötterna på jorden. Absolut, det kommer jag alltid göra. Du har varit med i två projekt. Först var du med i Idol, som ju är ett tv-program, och sen så Eurovision, som också är ett tv-program och en tävling. Nu blir du helt på egna ben här. Vad känner du inför den här biten? Jätteskönt. Wow. Jätteskönt. Jag är klar med att tävla nu, känner jag, på ett tag. I alla fall när det kommer till musik. För det är verkligen... Det är verkligen en väldigt spännande grej, det här med att tävla i musik just. Men alltså, jag ser fram emot att få börja lira på riktigt. För att åka ut och bara underhålla Sverige och få liksom spela instrument och springa runt och liksom bara göra folk glada. Alltså, jag vill stage dive för första gången i sommar. Fattar ni? Alltså, det kan man ju inte göra i en tv-produktion typ. Nej. Nu vill jag verkligen bara... Få leva ut där jag har jobbat för de senaste två åren och bara få
bara köra. Alltså, du kan tänka. Börjar ju på lördag. Ja. Du börjar på lördag. Det är bara tuta och köra då. Har du ork till detta? En hel turné? Absolut. Jag kom hem i förrgår med planet och direkt så åkte jag till replokalen. Fast jag hade förbud av att sjunga och sådär. Men så sjöng jag i 4 timmar med dem och repade igenom plattan. Liksom. Med ett band då? Ja, med mitt band. Gud vad fantastiskt är det. Det är en sån jäkla känsla. Nu kan jag inte sluta le. Nej, jag tänkte ju säga det. Ser du bara glitter i ögonen här nu? Nej, men det är så kul. Alltså musik är det bästa som finns liksom. Och vi typ jammade så här massa soul och funk låtar och typ sjunga blues och skit. Så för det har jag inte gjort sedan jag pluggade på folkhögskolan. Ja. Så det var verkligen så här, bara för leva. Det här kommer bli superskönt för dig tror jag. Ja. Verkligen. Du vet, jag önskar dig lycka till. Jag tycker om det här glittret i ögonen. Vet du vad jag tänker på? En gammal sån här Simple Minds-låt, Alive and Kicking, när man ser Robin komma loss ifrån oket av Melodifestivalen och få vara sig själv. Lycka till. Ja, men tack snälla. Ja. På lördag börjar det. Furuvik. Furuvik, utanför Gävle. Ja, stage dive. Förhoppningsvis, ja. Om det inte är för unga människor. Jag tänkte precis säga, akta barnfamiljerna längst fram där. Vi får ta fram alla pappa. Sikta på hockeyspelare. Ta fram alla pappa. Ja. Den största nyheten idag har handlat om något mycket allvarligare. Vi har pratat om Oklahoma och väderfenomen där som har tagit många människors liv. Vi kommer fortsätta följa det. Och vi är tillbaka imorgon bland annat med Markolio. Han kommer hit och så gör Eriksdag också.